Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Skaraborgspodden. Min gäst idag är entreprenören Karl Rosander, grundare av podcastplattformen Acast och driver sedan ett par år tillbaka mjukvarutjänsten Sesame. Jag vill också säga tack till våra partners, Lindströms Bil, Almi Väst och Länsförsäkringar Skaraborg. Tack också till Barn of Cowork som låter oss spela in avsnittet här i deras fina lokaler och till Pavel och Amir på Varadi Design som filmat dagens avsnitt. Varmt välkommen till Skaraborgspodden och välkommen tillbaka till Skövde Oh, tack, alltså, jag måste säga så här att det är otroligt kul att vara här. Uh, jag var så spänd faktiskt för att åka till Skövde och, och så verkligen är fram emot det. Och jag och, är jätteglad uh, att du är här. Uh, yeah, okay. Jag hade ingen aning om att du var från uh, Skaraborg och från Skövde då? Nej, Lite. jag flyttade för 33 år sedan mm. uh, och jag har inte varit här så mycket mm. uh, mellan dess faktiskt, tyvärr. Och eh, nu med allt som händer runt om i Skövde och, och Skaraborg så är det ju ja, men så kul att se det mm. och, och få höra lite mer och ja, men kanske någon entreprenör hittar någonting som jag säger som är ja, min erfarenhet det jag har gjort under mm. 27 som entreprenör. Hur var det att växa upp här och vad har du för minnen av Skövde? Ja men det var otroligt bra att växa upp här för mig. Eh, som vad man då kanske tyckte att jag var eh, alldeles för energisk. Man visste ju inte vad ADHD var. Det, Nej. det fanns ju inte, utan var, jag vet inte om man kallar det för damp eller eh, men eh, så för mig att växa upp här eh, i Skövde där det var så mycket sport eh, på den tiden också väldigt, väldigt trygg miljö runt omkring. Inga stora faror eller eller så, där. så jag är så tacksam för att eh, jag växte upp här. Men sen tog du studenten från Västra mm. eller? Jag gick ju två gymnasiet. Just det, berätta. Ja, men jag gick också väldigt tacksam för eh, först verkstadstekniskt på Kavelbro. Mm. Jag lärde mig jättemycket som jag är nytta av idag. Faktiskt. Men kände väl kanske att eh, det är ingenting jag kommer jobba med. Utan då fick jag möjligheten att gå tre och på ekonomisk linje. Den passar lite bättre nu kanske? Också. Ja, jag var ju fortfarande liksom ganska energisk då och gjorde väl inte det med eh, hela Nej. hjärtat. Sen flyttade du till Stockholm. Ja, det Varför jag. då? Ja, men, då var Skövde kanske lite annorlunda än vad det är idag. Mm. Eller verkligen. Det, det fanns inte jättemycket för mig att göra här då. Jag var inte med i Skövde handbollsklubb. Och, eller, eller i någon sportlag eller, eller sådär. Och då var ju Volvo eller rockvoll, hette det då i alla fall. Och, och lite andra industrier. Och sådär. Det var, jag kände att det var... Jag ville göra något annat. Mm. Verkligen. Vad ville du göra? Ja, kreativ. Ja. Så att, jag började som grafisk designer. Mm. På en jättespännande ställe. Och lärde mig jättemycket där. Och sen eh, fortsatte jag som art director på reklambyråer under 90-talet. Jag eh, gjorde massa spännande grejer och eh, sen blev jag creative director på lite olika ställen. ni work en del, jobbade. Oh. Mm. Hur hamnade du på entreprenörsspåret då? Ja men så här, om man är, jag brukar alltid säga det, om man är kreatör, du, du skapar saker, hittar på idéer och det kan vara reklamidéer eller nästan vad som helst så, så är det ju väldigt nära entreprenörskapet eh, kanske inte på execution-delen men i idéandet så är det, det. Mm. väldigt närliggande och när jag eh, sen kom i internet och eh, runt 95, 96, 97 så då hoppade jag på det jag mm. och såg liksom möjligheter eller fick du idéer kring det? Eller hur... mm, Vad vet... var ditt första företag? I mean, uh, mitt första internetföretag som jag blev inblandad i och uh, jobbade med hette Zoo Finns mm. fortfarande idag. Jättekul. Mm. Det, uh, det var väldigt, väldigt tidigt. Och det, under många år så följ, följde det där mig att jag var alltid, mina idéer var alltid, alldeles för tidiga. Mm -hmm. Alldeles för tidiga. Och E-handel av kläder på nätet 1997 och 1998 var ju... Man hade ingen aning om hur man skulle göra. Hur skulle du sälja produkten? Hur skulle du visa den? Så det var ju, och det var väldigt tidigt. Det var, vi satsades, gjorde så många konstiga grejer. Vi öppnade butiker i London och andra storstäder och spenderade... Det fanns ju väldigt mycket pengar då, 98-99. Mm i Sverige på ja. te inom tech felvärderingar och mycket var fel så att uh, vi gjorde helt fel vi, vi satsade på fysiska butiker när vi skulle i, i storstäder där det fanns coola kläder för ungdomar redan vi borde satsat på tyska landsbygden eller, <gör> vi gjorde så mycket fel när kom- e-handeln igång alltså, över, överlag i Sverige överlag, men det måste vara efter 2001 någon gång. Um, alltså e-handeln var ju på ett annat sätt igång om man tittar på liksom hela den här katalogorden, H&M Brovels och och Ellos-katalogen som man fick hem i posten och det där skulle ju sen göras över till internet. Så att det är ju egentligen samma fenomen mm. egentligen, men man kan ju ja, du kan ju sälja varor på ett lite annat sätt. Mm. Men, men när det kom igång det är efter 2001 och jag vet inte vilket område som var liksom, funkade bäst Och det var CD-ON och de här eh, som var väldigt, väldigt bra på det i jag Tror det. Ja, spännande, det har ju utvecklats massor. Men så det, Village var det första bolaget som du var involverad i. Mm. Och sen så var det den här jätteresan med då, som som startade någonstans. Mm. 2010-talet tidigt? Ja, 2012 började vi titta på det. Jag drev en annan firma som heter Society for mm. Six. Som var en digital innovationsbyrå. Vi hade kontor då i, som jag startade, och, och, och som vi hade kontor i London, Beirut och Stockholm. Uh, väldigt, väldigt innovativt. Uh, det var på den tiden en, en Facebook-kampanj kunde göras viral så att den spreds. Eller mobilen var ju också så tidig och det, man kunde hitta på applikationer, kolla en kompass och så, och så skickar man den till kompisar, kolla jag har en kompass i telefonen. Så det byggde egentligen på den nyfikenheten att man kunde skapa saker för stora varumärken. Och vi gjorde det för men, bland annat PepsiCo eh, globalt och eh, även eh, National Basket League och, och hade jättefina kunder och det där var så innovativt sen den där spänningen för den typen av virala applikationer som man spred tog slut för det var inte lika spännande längre och trots att vi vann vi, vi, vi vann faktiskt eh, två stycken amerikanska Webby awards som är eh, ja, men det är Internets Oscar. Mm. Och, och det var ju så här ett, ett kvitto på. Men det blev aldrig pengar över. Mm. Det var skitkämpigt. Det var, aldrig fanns pengar. Kunde betala sent och, och många förstod inte. För att kunden på ett stort varumärke. Det var marknadsavdelningen, inte techavdelningen. Mm. Så de förstod inte processen. Hur, hur, en, hur man byggde upp saker på internet. Och, och, och Det där gjorde att det kostade så mycket pengar. Det, så Det fanns aldrig pengar kvar. Det var väldigt, väldigt stressat. Där eh, föddes en idé till då och, och Det var ett projekt inom eh, Sveriges Radio. som vi gjorde, och Det var att titta på radio. Mm. Bara. Eh, man kunde då på webben följa radioprataren. Eh, till exempel en historisk podcast. Då kunde man på en tidslinje lägga upp ja, bilder. Eh, Eh, historiska händelser, så kunde man se det på en tidslinje, så kunde man kommentera under, via Facebook-kommentarer kom och, och där föddes Acast. Så att jag tyckte det var så jobbigt med det här bolaget, att det fanns alla pengar, så att, och det var så stressat. Eh, men man lär sig ju alltid grejer. Mm. Men jag satte det här bolaget i konkurs, och mm. samma dag så startade jag Acast tillsammans med eh, Måns Ulvestam, mm. min eh, partner. Så man som jag gör allt företagsmässigt. Och ni har ju hängt ihop länge. Kan mm. du berätta hur ni träffades? Ja men vi träffades på den här Swedish tiden och det var ju knasiga internet tider. Eh, <laughs> Han hade en drev då en, en av Sveriges Europas största webbbyråer. Den hette då Ebelen Baker och blev sen Greatworks som fortfarande finns idag. Och jag ringde dem för de jag stod överallt i tidningen och sa kan ni komma på en, ja, men en kul idé reklamidé och en design på, på hur Sovillage ska se ut när man som besökare går in där och ska handla kläder. Och, eh, jag briefade honom på telefonen. Det här är Sovillage, Village. Eh, kan ni komma tillbaka med någonting? och eh, det tog några veckor, för att, eh, sen fick jag den här dragningen tillbaka då i ett möte. Och det kom ett gäng därifrån, i Baker och Måns också då. Och så hade de byggt upp en indianby. Uh, um, jättefint pixlat och, och jag, jag förstod inte så att jag var tvungen att fråga liksom vad, vad, vad är det här? Uh, ja men det är Sioux village. Så att det, det var, de har alltså tolkat fel saker och ting snabbt men, men det, um, där blev vi i alla fall uh, Goda vänner, de fick inte jobbet. <laughs> nej, nej. Så Men ni blev goda vänner ändå? Ja, absolut. Ja. Ja, men, och om vi då tittar 2012, då, när Acast-idén hade kommit till dig. Jag minns ju inte riktigt. Hur var poddsverige, eller poddvärlden då? Men poddvärlden var en hobbyverksamhet, kan man säga. Mm. Ofta var det två tech-killar som pratade om något tech. Och så, eller också var det två mediafigurer i Sverige eller USA eh, som pratade om, eh, babblade helt enkelt. Och, eh, Alex och Sigga hade börjat och uh, Hanna Manda fanns som är då är kvinnor, men de var ju väldigt, väldigt tidiga med att göra kvinnliga poddar och så Och så fanns det Filip Fredrik mm. i Sverige. Kristoffer eh, Triumf hade börjat göra en, en podd också. Och, vi kände ju varandra, så att vi ringde till dem och så tittade vi på så här, hur många som lyssnade på deras podcast. Och vi började där, för att det började bubbla i media att man skrev, det skrevs om podcast helt plötsligt. Mm. Och eh, när vi började räkna och titta på hur många downloads hade de eh, det var ju så det funkade då, eh, datan mm. runt hela. Och, vi såg att det här är fel. Även om det är en download så är det inte säkert att någon lyssnar på den. Utan det ligger i telefonen. Eller om du subscribar då, det är inte säkert någon lyssnar på. Men det var den datan som fanns. Så när vi la ihop det här och räknade på det där- så såg att det var ju redan ett massmedia. 2012. Mm. Uh, som ingen hade upptäckt enligt oss då. Men så var det. För att det fanns alltså ingen data runt. Var lyssnade man, när lyssnade man, hur länge lyssnade man? Och eh, lite grann så här, det fanns inte heller på vem du var och det är fortfarande ett problem inom podcast idag. Eh, vem är du som lyssnar? Mm. Och, och då är inte annonsörerna intresserade av att annonsera på ett professionellt sätt. Man kunde fortfarande då göra sponsrade inlägg men, men du visste ju inte hur många som lyssnade på en podcast. Det, det var ett trasigt ekosystem. Och då såg vi det och vi byggde ett system då som om man hostade eller laddade upp sin podcast via då Acast så kunde vi då följa de strömmarna och leverera tillbaks bra data till annonsörerna och likt TV då där man gjorde eller då i ett annonsbreak så byggde vi den teknologin och applicerade på podcasttekniken att man kunde då om man var McDonald's så kunde du annonsera klockan 12 när folk var hungriga eh, i olika orter och, och det där fanns ju inte den podcast så att, eh, det blev väldigt stort snabbt helt enkelt eh, annonsörerna ville ha och det var ett nytt media det var spännande och de fick korrekt data tillbaks ganska korrekt det var många fel i datan fortfarande men, men eh, så vi lärde oss mycket om hur man lyssnar, när man lyssnar och beteenden. Och Men var det lättsålt då, redan från start menar du? Det var så tydligt ett hål i marknaden på något sätt. Ja, det var ett hål i marknaden och annonsörerna ville ha det. Ja. De ville, för här var det, det var billigt, det är fortfarande väldigt billigt att annonsera i alldeles, mm. alldeles för billigt ja. skulle jag säga. Och annonsörerna ville ha det. Däremot så var det ju jättesvårt att få in kapital mm. på e -kost. Uh, för att den tiden 2013 och när vi sen lanserade 2014 då hade vi bootstrappat vi hade alltså investerat med egna pengar och uh, vi hade tagit in ett team som också fick lite sweat equity uh, för att få dem med och, och jobba gratis tills vi då hade en plattform som vi kunde lansera och presentera för investerare och uh, den tiden var då skulle alla ha en app det ska man ju ha idag också men investerare i Sverige, för vi hade lanserat i Sverige, det var där vi var intressanta. De ville ha retention i appen. Vi hade ingen app, vi hade ett ekosystem. Där vi levererade data och levererade ljudfiler, podcast till, till lyssnare. Så att vi var inte riktigt intressanta. Men det var en, en klok gubbe som såg det, och Kai Hede, jag tror han, han så startade Angry Birds. Eh, eller det han som startade, det var hans son som startade och, och de har en komplicerad eh, relation tror jag. <laughs> men, men han såg det, och eh, i första mötet så tyckte han att, eh, <laughs> vi skrattade åt det faktiskt ganska mycket idag, eh, han tyckte att eh, vi måste ha en maskott en finsk, och eh, han tyckte, han pratade ju finlandssvenska, eh, han tyckte vi skulle ha en stor maskot. Så vi skojade att vi gjorde olika typer av maskotar. Men han såg det i alla fall. Och sen lanserade vi. Och då förstod några medieföretag. Bonnier förstod vad vi väl på med. Och bara efter tre månader fick vi uppköpsförslag. De ville köpa Acast. Och TV4 som hörde av sig och undrade vad vi gjorde. Det var en rapp där. Men vi sa nej. Men Bonnier fick investera lite pengar. Så då kunde ni komma igång och bygga bolaget där? Nej, då hade vi faktiskt redan byggt bolaget ja. Vi hade plattformen klar som funkade och, och levererade pengar. Mm. Så vi hade redan där en intäkt um, och, och man såg att det här funkar. Och um, kort därpå um, så lanserade vi tre månader senare i England. Mm. Jag är lite nyfiken då på den här starten Med, när ni började bygga upp bolaget. Vilka var liksom de första rollerna ni tog in? Hur övertalade ni dem att våga hoppa på det här tåget? Ja, eh, det var ju så här. Eh, vi såg, vi kunde visa på att det här är ett massmedia, marknaden finns. Eh, det finns ett behov, det finns lyssnare, det finns folk som vill göra podcast. Och räknar vi på det här och visar det så, så kunde vi visa för dem som vi behövde ha i teamet att kolla det här fungerar och, och vi övertalade folk att och, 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 och tro på det här mm. um, och uh, när man visar det så och har något speciellt liksom som det var faktiskt då ja men då fick vi med oss folk på tåget hur var det för er då som grundare den otroliga resan det växer ju snabbt Sen så ja. ser ni lanserar i England och ni lanserar även USA och ja, Australien. Och. Det var full fart verkligen. Och vi behövde kapital ja, mm. hela tiden. Och det var ganska trög, uh, trögt att få in det kapitalet. Uh, med de grunderna sa tidigare då att det, det var en plattform, det var ett ekosystem. Uh, och många uh, av de större svenska och även amerikanska, de vill ha retention-appen. Men, mm. men vi levererade siffror, vi levererade på plan, uh, under promise, over deliver hela tiden, mm. det gick uppåt, så sen började det bli väldigt, väldigt uh, aktuellt, uh, intressant för vss att investera i Cessna. Hur lång tid tog det här ungefär? Nej, men, vi vi ha hade kapitalet till det. men ja. så, om man tittar tillbaks så var bolaget hela tiden underfunded. Det var, Det var, mm. vi borde fått chansen att gasa på mer. Våra investerare eh, förstod inte riktigt eh, tyckte vi i alla fall och, och de kanske inte förstod oss heller. Vi kanske inte var tillräckligt tydliga. Mm. Vi såg hela tiden att det här, det här kan bli hur stort som helst om vi trycker på, framförallt mm. i USA Det podcast var så stort. Men eh, vi fick inte liksom napp riktigt bland de stora amerikanska WC-fonderna uh, och, och tyvärr men, men med det sagt då, a växer jättefint idag uh, och jag hoppas verkligen att, uh, att uh, de levererar nu, nu är ju liksom konkurrensen lite kapp och, och, och sådär men samtidigt är det så att vi, jag och Måns, vi, vi tog in 3 miljarder kronor totalt till, till Eikos. cas jättemycket pengar. jättemycket pengar jättemycket pengar och uh, använder dem bra. Mm. Uh, man gör alltid fel som typ Men, men uh, um, om man har erfarenhet från tidigare grejer så ser man ju när felet kommer. Uh, och, och kan ofta rätta till det mm. där. Så att, så att man justerar det. Så att vi, vi var smarta med pengarna och vi levererade alltid på planen och budget. Men uh, det liksom var lite segt där. Du är ju liksom inne på nu att idag växer och det och ni gjorde ju en exit ja. eh, så småningom. Men i, innan det bara, var det er strategi att som du säger under promise, over deliver, så hade ni det som tydligt sätta för er själva. Hur, hur tänkte ni kring, kring det? För ni var ju ändå relativt, ni hade gjort några entreprenörsresor innan de var med, ja. med så, men Vår, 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 vår en grundtanke och den jobbar vi alltid efter och det är under promise, over deliver. alltid då blir det inte ett missnöje bland ägare det är svårt att komma tillbaka och säga ah, vi skojar bara eh, vi behöver lite mer pengar utan, utan levererar, levererar du på din plan och levererar bättre än planen då blir då är investerarna glada men det är ju väldigt svårt som startup att göra det ja, det, är det. det är lätt att uh, overpromise ja det, det är det och man sitter ju där man, man som entreprenör du sitter mitt i det och du ser möjligheterna och, och, det och vill också är... ställa in skalbarheten liksom, ja, och, och sen är det så här som, som entreprenör och, och så är ju, man är oftast inte affärsman från mm. början det är så mm. eh, en del är ju det men, men eh, de, jag skulle säga de absolut flesta är inte affärsman utan det är någonting man under resan antingen tvingas att lära sig eller man blir intresserad mm. och det där är intressant, tycker jag. För att vi hade alltid en under over overdeliver. Och även en annan väldigt, väldigt viktig sak när man marknadsför sin startup eller sitt bolag. Att man, när man kommunicerar saker till press, affärspress eller branschpress eller till konsument. Att man gör först och sen talar man om det. Först tar man in pengar, sen talar man om det. Man lanserar sin produkt, sen talar man om det. Man öppnar ett land, sen talar man om det. Det där är också bygga trovärdighet. Vi ska ta över världen, nu ska vi... Och så blir det är liksom lite platt där. Mm. Men är inte det tvärtom vad många tänker? Det är ju många som Ja, precis. skalbarheten, som bygger luftslott och som hoppas... Mm. Fake it till you make it-strategin ja. mer. Nej, visst. Det finns ju ett par otroligt viktiga saker när man ska starta sitt bolag. Uh, finns marknaden? Uh, har man rätt team? Och det är ju uttalat där. Men, men det är ju så. Uh, kan man få in kapital på det här? Uh, ligger det i tiden? Uh, det är ju mm. otroligt viktigt. Eller är det någonting ska, som ska ske väldigt, väldigt långt fram? Mm. Men sen har du ju nummer ett, och det tycker jag, och det är ju execution. Du måste alltså leverera. Det är, du kan faktiskt ha en, hoppa på en dålig idé och, och, men är du otroligt bra på execution och, och ser när det börjar gå fel att du vänder om och, och gör runt och vrider mm. det. För det går. Men om vi, om vi djupdyker i dem lite grann då, för du säger att ni har, du har haft förmågan att se liksom vad som ska hända, se lite framåt eller se vad som fattas och mm. vara väldigt framåtlutad i det. Hur vet man om marknaden finns när man ska göra någonting som, som inte existerar? Ja, men när jag började tidigt där med Sovillage till exempel, det var ju alldeles för tidigt. Mm. Det var det. Och jag gjorde alltid grejer som var för tidiga. Jag hade massor av idéer och dragit igång små saker och andra saker men det har varit för tidigt som sen har kommit. Och vi träffade Bert, det var jättekul att träffa Bert här. Bert Karlsson, ja, ja precis. Innan en stor dag faktiskt. Ja, han har ju också varit för tidig med massa mm. grejer och, och ny demokrati, det var ju för tidigt och, och missförstådd och, och saker och sådär. Och, och att veta vad som sker bakom dörren, bakom hörnet är ju... Det är en magkänsla att hänga med vad, vad som händer i tiden. Det där är jätteintressant att, att, att titta på. För när jag tittar och investerar på entreprenörer, har de den grejen? Mm. Är de ett team som funkar ihop? Eh, eller hur, hur, hur ser de på saker? Det är ju... Eh, att se vad som händer. Nu är jag ju snart gammal gubbe. Uh, och uh, jag känner mig inte som en gubbe då. Uh, men, uh, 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 då känner jag att jag, tiden, jag ligger inte så för långt för nu. <går> det liksom blir bättre nu. Eller många strategier och tankar är ju långt långt före. Men, men nu har man ju lärt sig att kanske inte titta för långt framför. Sen, nu ska vi inte, jag vill prata om Sesame snart, men där var det ju snarare för dem att där kom tiden i kappen lite snabbare än vad ni hade trott mm. med liksom världsläget och ja. ja, känslan för tajmingen där är ju mm. Där hade vi, där har vi med Sesame har vi också en jättefin tajming, ja. verkligen. Men du, vi ska prata lite mer om Ekos du sa att ni gjorde en del misstag, vad, vad gjorde ni, vad lärde ni er på den resan? Oj, vi lärde oss så mycket. Eh, nummer ett, vi lärde oss att eh, när man startar en sak och ska ta in pengar och det här är otroligt viktigt för att veta som entreprenör. Eh, jag har lärt mig det eh, en hård väg eh, och det är de investerarna som blir intresserade och som vill investera i ditt bolag de börjar göra due diligence på ditt bolag, titta på dig som person och så vidare. Det är minst lika viktigt, eller viktigare, för dig som entreprenör att göra detsamma på dem som du ska ta in pengar på. Gör en due diligence på investeraren. Titta på, vad är det här för några, vad har de gjort tidigare? Prata med bolag som de har investerat i tidigare. För du ska ha dem med i din styrelse. Och då måste man vara överens man måste vara överens om strategin planen vart ska bolaget vara och eh, nu för tiden så har vi lärt oss att, det, att och det kan vara ett luddigt dokument men som kan förändras vi, vi gör alltid ägardirektiv och ser till att det finns på plats eh, med investerare eller om vi investerar i andra bolag finns det ett ägardirektiv eh, vad tycker ägarna hur ska bolaget drivas vad är Visionen och, och, och hur ska vi skala tycker alla samma. Vad tycker vi om exit det är i Sverige? Fult att prata om exit ofta, men det ska inte vara det. det är, man måste vara överens. Man kan vrida och titta på det här och, och förändra saker under tiden, men jag tycker det är så viktigt. Det är mm. viktigt så du inte tänker olika för då börjar Ja, men då börjar man dra åt olika håll i, i styrelsearbetet och, mm. och bland ägare och entreprenörer för den där metodiken är eh, komplicerad. Mm. Men det där är ju lättare sagt än gjort tänker jag också för man står ju någonstans där med mussan i hand och oftast då det tar tid mm. att eh, få in investerare och man kanske liksom man har inte så mycket likviditet kvar det, mm. man har lite kniven mot strupen hur, hur kan man se till att man gör det där i realiteten när verkligheten ofta ser liksom mm. lite annorlunda ut? Ja, men Först, det är så här, de, de som du tar in som ägare om det är en VC-fond eller affärsänglar eller så, så eh, VC-fonder har ju ofta, deras fonder är ju ofta uppbyggd på att eh, de ska realisera fonden på x antal år och sen finns det sådana som har 30 års horisont mm. och så finns det de som har och, och det där är ju så viktigt att se skillnaderna på dem och hur, hur ska man verkligen in ens med på 30 år för de kommer ju driva bolaget de vill ju driva det här i 30 år mm. och, och då har ju de förmodligen då en annan strategi och då blir det ju dolda agendor om man jobbar emot varandra vad mm. tänker du mer ska finnas i ett ägardirektiv då om man ser från, från grundarens perspektiv Mm. ofta, är, ja, men kanske inte bara ägardirektivet då, men ditt första investeringsavtal mm. är ju extremt viktigt för att det kommer att följa med dig under många, många, många år för när det kommer en ny runda och ny investerare då taggar de på det befintliga aktieägaravtalet så att har du inte drivit bolag som entreprenör tidigare då får du förmodligen ett tuffare avtal Uh, massor av uh, knepiga vetoklausuler där um, till exempel det måste vara två av tre investerare med på ett beslut mm. uh, inklusive dig och entreprenören och det kan vara så här Hire and fire a senior person uh, senior management eller senior mm. person uh, och, och, och då kan du inte ta vissa beslut liksom, utan att ta styrelsebeslut på det och uh, ofta är det så att du, får, du kan inte ta vissa affärsbeslut, du kan inte köpa ett bolag eller du kan inte uh, marknads, lägga marknadsföring eller, eller betala en PR-byrå för över en viss summa då. Uh, väldigt kontrollerat. Sådär. Mm. Uh, så att uh, det där invester första investeringsavtalet måste man vara så noggrann med i de här vetoklausulerna. Uh, för att det följer med. Mm. Vilka punkter skulle du absolut inte rucka på? i mm. det uh, Idag, mm. så tar, om jag startar ett bolag idag, då är det vanlig akties, aktie, aktiestruktur. Uh, common shares rakt av. Uh, jag skulle aldrig försätta mig i en situation där det blir en uh, preferensaktiestruktur. Uh, där investerarna förmåner uh, mot uh, investerarna. Men, uh, där jag skulle inte heller sätta mig i en situation där det måste finnas en eller två investerare med i ett beslut i ett bolag som du fortfarande har aktiemajoritet i, mm. um, Det skulle jag aldrig göra. Um, det finns så många faror där och jag kan gå in på den, just den här preferensaktiestrukturerna som, som har varit så vanliga. Mm. Berätta vad det är. Amen, det finns ju många olika typer då, men en som man kan se idag resultatet av är ju när um, preferensaktien har uh, en utdelningsförmån då till investeraren att om, om, om bolaget säljs så ska de ha sina pengar först. Har de stoppat in 100 miljoner då ska de ha 100 miljoner först, en del av utresten så säljs bolag för miljoner då får ju du som entreprenör ingenting mm. noll och idag är det är jag skulle inte säga tuffare tider i, i startupbranschen jag skulle säga att det är sunda tider nu det har varit osunda tider det fanns för mycket pengar och idag går värderingarna ner och många startup behöver <gör> göra en ny runda till mer pengar då är ju risken att den nya investeraren vill inte investera för att det finns en prefer preferensaktiestruktur mm. där en investerare ska ha mer pengar och det där visar ju om man tittar i, på Dagens Industri eller breket här i Sverige eller i hela världen så går bolag i konkurs på grund av det här för det är ju den här gamla sägningen grodan och skorpionen där grodan ska över eh, floden och skorpionen får skjuts och så helt plötsligt så sticker skorpionen och grodan undrar varför, för nu sjunker ju båda och det är ju för att it's in my nature. Och det är ju i, i, ofta i natur att hela tiden se till att man har lite bättre avtal, skruva lite till, få en bättre position, kunna eh, dra ut på tiden till rund, till eh, företaget har nästan slut på pengar för att då kunna göra ett bättre avtal. Trycka entreprenören bortåt. Det. Det, det är ju spelet. Det mm. är så det är. Kan en investerare tjäna mer pengar så gör de det. Det är deras jobb. Och de är inte alltid helt trogna... Eller de är inte alltid trogna eh, bolaget utan eh, fondstrukturen är ju så att man stoppar in Antingen så är det en rik privatperson som stoppar in i, i VC-fonden eller också kommer det från pensionspengar eller, eller andra stora PE-fonder. Och eh, investmentmanagern på VC-fonden är ju trogen de pengarna och fonden och gör allt den kan för att få bättre möjligheter och bättre position. Berätta varför det är fult att göra en exit eller varför det har varit fult att prata exit som grundare. Nej men så är det. I Sverige är det ju fult och, och tjäna pengar, eller tjä, inte tjäna pengar men att, att lite grann så där är det ju, det finns ju av en sjuka och den där du vet, att han hade bara tur och, och, och allt liksom eh, när det är fruktansvärt svårt att göra en exit i ett bolag eh, det är ju så många grejer som ska stämma, du har eh, går det bra det finns en marknad, det finns en köpare? Vad har du för personer som jag sa tidigare, i, i ditt cap table, Vilka ägare? Så många saker runt det som är svårt. Och tidigare, nu är det lite annorlunda i Sverige. I USA har det varit på ett annat sätt. Från i många, många år. Och när du som entreprenör, det börjar gå bra och eh, intäkterna kommer in, det börjar bli ett värde på det här och du ska ta in mer pengar till exempel i en A-runda. Eh, där bör entreprenören också få sälja eh, 10 av värdet eller eh, av sitt aktiekapital eh, skulle jag säga från att sälja för 10-20 miljoner där så kommer det gynna bolaget otroligt mycket men det har varit lite fult och, och investerarna tycker att ja, men vadå ska, ska då ska han verkligen få? men Det är feltänkt. Uh, när entreprenören får sälja lite i en runda uh, kanske för första gången man tjänar pengar så att det blir över så kanske du har familj, eller kanske har en fru som är supp att du bara jobbar hela tiden och, och det, eller en man som tycker detsamma <laughs> uh, och uh, då är det jätte, jättebra att få visa att det här ger också pengar så vi kanske kan köpa sommarstuga eller vad det nu kan vara. Så att då får man sug, då blir man sugen på mer pengar. Mm. Jag pratar om egen erfarenhet, verkligen. Mm. Då, när jag fick sälja första gången i Acast till exempel så jobbade jag tre gånger så hårt. Alltså, jag jobbade för jag vill ha mer. Mm. Det här gick bra och det där tankesättet finns fortfarande i Sverige eh, många andra länder säkert också men, men det är fel eh, tycker du att det börjar vända nu eller tycker du att det ja men det är tycker samma? jag absolut ja. eh, det tycker jag, det, det kan man absolut säga eh, sen har det varit tokiga tider eh, fram till eh, räntan började gå upp och, och innan dess så fanns det ju alldeles för mycket pengar i, mm. gratis pengar det, man fick som man väldigt, väldigt uh, märkliga erbjudanden uh, väldigt, väldigt mycket pengar för att starta någonting bara, göra någonting bara och det är också det där med den tiden då att det var I mean, en due diligence-period när man tittade igenom sitt företag uh, investeraren uh, från sund, sund klimat tre till fyra månader blev helt plötsligt tre dagar och uh, det fanns hur mycket pengar som helst och, och då blir det ju, föds ju en massa dåliga affärsidéer som kanske inte ska vara mer än en hobby kanske. Mm. Eh, och eh, ja, men för mycket pengar. Idag är det ett, enligt min mening helt perfekt entreprenörstider. Eh, det finns fortfarande pengar, i Sverige har ett jättefint ekosystem. Eh, har du en, en bra idé som, som växer och skalar, eh, då finns det bra pengar, vettiga pengar. Innan vi lämnar avrundar Eichasresan lite där, för mm. ni körde det här i, i fem år, stenhårt, du sa förut att du, du bodde på ett flygplan i princip, Aj. du flög jorden runt. Mm. Ja, men jag åkte, en vecka kunde se ut så här att jag åkte till, jag, jag var, åkte till New York på måndag, uh, landade där, hade måndagsmöte på, i New York på måndag, uh, var där två dagar uh, och sen åkte jag till uh, LA där vi hade kontor också, satt upp det uh, och därifrån uh, blev det Australien uh, och det var under samma vecka mm. och så var man där tre dagar och sen uh, åkte man till London eller till Chicago eller, eller där vi hade kontor då. Uh, eller där fortfarande finns kontor med Acost och uh, det var, man bodde på ett flygplan och så försökte man komma hem på helgen någon gång och så var man trött och mm. så skulle man ivägen uh, men ja, det, det var, var, var ju också så, nej men det var ju så kul, det var så kul och den fasen när man bygger upp någonting, någon vill ha dig och du var som svensk också när du var ute, svensk entreprenör inom tech alla ville ha dig du träffade så mycket människor och även om du var vi äh, gjorde ett avtal med Bloomberg för många år sedan med i och helt plötsligt kommer Mike Bloomberg in i rummet och vill prata med dig för att du är svensk och entreprenör och jobbar med tech det var exotiskt och, och, och man såg som, ansåg som trovärdig och eh, påhittig så att alla ville ha det och då får man ju energi av det och eh, vi gjorde så många fel samtidigt med framförallt USA att man skulle bygga upp en svensk kultur på kontoret i, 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 det första kontoret satt upp i New York eh, i USA och jag var där och anställde folk och hittat kontor och sen det funkar ju allting annorlunda där det är ju där är ju en rollbeskrivning på en till exempel säljchef är ju, eller en säljare om, om, om det ringer på dörren och du inte hunnit anställa en receptionist eller en kontorsansvarig så så går ju inte säljaren där och, och öppnar dörren för det, det är inte hans jobbbeskrivning liksom så att som svensk då, man är van att göra allting själv. Jag kom dit och satte upp skrivbord. Jag åkte till Kia, jag tog en taxi och så kom jag dit med och satte mig på golvet och skruva upp. Och, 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 och de anställda tittade på mig som jag var liksom... Jag men, helt galen. Är det här verkligen våran, Det är så hierarkiskt. Är det här verkligen en chef som gör det här? Men, men så att... Att sätta upp en svensk, jag försökte verkligen <laughs> ha en svensk kultur på EKAS, men det var, jag la ner det ganska fort faktiskt. Det, ja, gick det här svårt. är ju jättespännande, berätta mer, vart var det ska sig? Vad, vad ville du implementera och vart, vart fick ni mötas någonstans? Nej men att man så här ser ett problem så hjälps vi åt mm. att ta i tag i det. Och, och, eh, det. Det var liksom svårt, det gick, det var trögt. Vattentäta skott? Liksom. Aha. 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 Ja, men, många sådana saker runt svensk företagskultur funkar inte i andra länder. Mm. Gör inte det. Och, och framförallt är det så hierarkiskt. I Sverige har vi liksom mer platta strukturer, och, och, och vilket jag älskar. Man ger an, ut ansvar eh, så mycket som möjligt. Och, och får man hoppas att eh, personer liksom kan ta det, men det ser man ju ganska fort. Mm. Så där är det ju inte i, i framförallt i USA. Det är på ett annat sätt. Men äh, samtidigt där med, med USA, det, vi fick energin att träffa folk äh, som ville umgås med det och, och ville liksom jobba med det. Och nätverket som vi skapade där var liksom jättestort. Jätt och, och det är jag så tacksam för, att man lärde sig så mycket. Och, mm. äh, ja. Ni drev upp det här i fem år ungefär. Sen började ni preppa för en äm, börsnotering. Ja, det gjorde vi. Uh, vi drog inte riktigt jämt med ägarna och det var jobbigt uh, faktiskt och vi hade, såg ju möjligheten och vi var hårt kapitaliserade. Så att vi bestämde faktiskt efter ett tag att det här är för jobbigt. Det var så trögt. Mm. När du ser stora möjligheter- och du måste baxa in folk och förstå hela tiden. För du som entreprenör som sitter mitt i det och ser det här är det ju väldigt tydligt. Och det kan vara så här, jag, jag kan vara svart eller vit, liksom. Stenhård. Man tror inte det. Privat är ju liksom jättesnäll. Men, men har, ser jag något framför mig då... Och, någon vill stänga den då, då, då sparkar jag in den dörren alltså. och, och den kraften jag kommer med då är, en del kan bli rädda för den för att jag, jag trycker på eh, och eh, hela den där biten blev så jobbig så att jag och Måns, min partner, har beslutat för att okej okay, eh, vi har gjort någonting skitbra eh, det finns och det fungerar det är stort, vi har tagit in så mycket kapital. Eh, så att eh, vi sa till ägarna, styrelsen, att vi, vi, vi kommer hoppa av i nästa runda. Alltså inte hoppa av bolaget, vi kommer att inte vara operativa. Utan vi har en idé om hur det ska funka. Så att vi, vi, vi tryckte in det här och då samtidigt så öppnades möjligheten. Så vi var de första som Uh, använde sig av den eller, och hittade den som många sedan har gjort och det var när stora fonder uh, börsnoterade fonder, pensionsfonder och så vidare kunde på ett styrelsebeslut i ett onoterat bolag som då ECAST var uh, med ett styrelsebeslut på att man ska gå till börsen så Får deras fondregler att de, då får de investera så att där fanns det en helt ny pengapåse som vi kunde liksom ta och då var vi tydliga med att just det för de fick inte investera i onoterade bolag men om det fanns ett styrelsebeslut på att man skulle bli börsnoterat då fick de gå in ja, ja då fick de ja. och äh, då fanns det plötsligt jättemycket pengar <laughs> och då gjorde vi en, en stor runda och med det styrelsebeslutet och samtidigt så kunde vi också, vi hade möjlighet att vara stenhårda och omförhandla våra aktieägaravtal. Mm. Eh, så att eh, vi tog den möjligheten och kämpade med det där för det var, det var tufft. Eh, men lärde sig så mycket runt hur, hur folk agerar och dolda agendor och eh, stora egon och mm. eh, korta korta eh, finanskille. Mm. Men du satt kvar i styrelsen i ja. två år efter? Ja, vi gjorde ja. det. Eh, vi sålde också under, i, i lite olika rundor och så där, så att vi, vi var ju, kände oss ju kapitalstarka och, och kunde trycka på och, och, och uh, det blir lättare då. Ja. Om man också, ja. Hur var det att sitta i styrelsen då när du, alltså med, någon, med någon annan vid rodret som kanske hade andra visioner, andra ägare? Ja, men det är ju svårt, du är ju så förknippad med det du byggt upp. Mm. Har du byggt upp en, ett, ett företag som till exempel Acast så är ju du inte bara emotionellt förknippad, det är ju din baby som du, din idé och du, du har engagerat folk som tror på dig och så vidare utan även utåt sett då när det skrivs mycket och, och äh, folk pratar om det och sådär så, så är ju du personligt förknippat med företaget och när du helt plötsligt du inte har majoritet längre i ägande men inte heller är operativ så är det, det är svårt alltså. det är ju men, men, men samtidigt vi jobbade, höll på med innovation och, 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 och det där och så att äh, äh, men det funkade men, men till slut så kände vi så här nu säljer vi våra sista aktier och det var precis innan a skulle gå på börsen äh, kan det ha varit 2020 eller 2021 äh, och äh, så såg vi också att äh, faktiskt att det, det, det är mycket övervärderade bolag nu så att vi, vi samtidigt så lanserade vi också en ny access som som vi kör hårt med nu. Uh, så då ville vi gå ut och så gjorde vi en uh, intervju i DI där vi sa att vi uh, säljer våra aktier uh, så vi inte äger det längre för vi startar något nytt, så vi vill liksom göra ett break här. Så att vi ansvarar inte för en börsnotering. Det. Uh, det är inte vårt bolag. Och, och många tyckte så ni är helt knappa. varför gör ni så där? För det liksom, ska vi börsnotera? Så kommer vi gå oh. Jag kanske inte. Mm. Nu är det ju ner mycket på börsen och värdet är vad jag tycker alldeles för lågt vad det borde vara. Mm. Um, och jag hoppas verkligen att, att det går bra. För det, det, det borde vara värt mer. Det är fortfarande lite eran baby? Ja, men vi är ju förknippade med det. Uh, det. Jag vill ju såklart att det ska gå bra. Såklart. Um, så att äh, som det är emotionellt eller i, inte längre emotionellt faktiskt inte, äh, verkligen inte, vi är skitstolta över det där. Men äh, folk förknippar oss med e mm. äh, Inte bara i Sverige utan i England och i USA. Och, äh, där är det fortfarande, nu vi, kom, vi är mycket i, i England och, och i London och, och gör äh, affärer nu med SSMI och när vi kommer dit så helt så plötsligt vet Ja, men, väldigt många vilka vi är vi är e för att e <laughs> appen där blev så stor den blev en konsumentapp som alla använde det var när man lyssnade på podcast så att uh, där blev liksom e-kost lika stort som spotify inte värdemässigt men för en konsument som lyssnar på podcast eller musik så där, så, uh, där är vi i grundarna och uh, det är ju klart att vi använder det när det gäller affärer med mm. Sesame för att det är uh, det är väldigt lätt så. Mm och få möten och träffa dem om man vill. Så. Det så bra med det, <laughs> bra för business. <laughs> När ni hade frigjort lite kapital här då så började ni också investera du och Måns i ja. andra bolag i startup. Ja, det gjorde vi. Uh, vi började investera i saker som vi oftast förstod oss på och mm. kunde. <laughs> uh, vi investerade också i fel saker uh, mm. men man hade ju gjort en exit och det var ju liksom allt du gjorde var ju liksom tyckte man ju då uh, ska ju gå bra uh, mm. bara vi adderar lite i våra techidéer på så är det framgång men så är det inte uh, vi gjorde massa fel och, och gjorde också en del rätt och så där. hade ja. ni någon strategi då när ni började investera i bolag Ja men vi hade ett par idéer. Dels, dels så skapade vi hela tiden egna idéer och tittade på. Vi började väldigt tidigt med, med maskininlärning och AI. Där och skapade idéer runt det. Men vi tittade också på. så här, Framförallt. Vi, vi, vi sa att vi måste kunna någonting. Vi gjorde ju snedsteg dock. Men det fanns massor av pengar på. Men vi ska kunna någonting vi ska vara intresserade av vi ska vara aktiva uh, uh, vi ska vara stödja entreprenörerna som vi investerar i och uh, med vår kunskap uh, och det vi har liksom lärt oss uh, så att uh, framförallt vi ska, vi ska kunna vara intresserade av, i, i området uh, så det var väl liksom nummer ett så, mm. right? uh, med vissa fjällar. <laughs> men uh, sen blev det också så att vi började liksom hjälpa och rådgivare till både eh, VC-fonder eh, och även då till massor av entreprenörer som kom till oss med sina problem. Eh, och eh, då, vi, vi gör fortfarande sånt eh, idag och, och så mycket vi hinner och vi, vi har inte så mycket tid över tyvärr. Eh, men eh, vi hjälper entreprenörerna gratis. Mm -hmm. Och vi tar betalt, bra betalt hos vse fonden mm. Bra upplägg. <går> <Ja>. uh, <går> lite som ska vara tycker jag. Vad kom de till er med för typ av problem då? Ja men det är ju så här, när någonting, om, om du har en tech-startup då, och så uh, börjar det bli värt någonting. Uh, intäktskurvan går upp rejält du, du har liksom en inflection point där, där här oj kolla nu, nu är det full fräs på intäkterna där uppstår ju ofta problem eh, och, och där kommer får du titta på ditt avtal igen för det kan vara så här att eh, någon av dina investerare eller i eh, eller styrelsen tycker kanske ja men nu ska vi nog ha in en riktig vd Ja, som kan ta hand om det här De här grabbarna eller tjejerna eller tjejen eller killen eller vad det nu är och det börjar bli så att de vill använda sina avtal och skruva till lite och kunna tjäna lite mer pengar och här är, händer det jättemycket i ett sånt här bolag och du kanske inte har majoritet längre du har kanske gjort det på runder så att Ja, där blir det oftast trul. Mm. Och vi, vi, vi har ju hjälpt till i många sådana händelser, senast bara för några veckor sedan. Så är det så. Och, och det är jättesvårt att hantera det där. Och det, återigen, avtalen. Dina aktieavtal, det, det är det. Mm. För att som entreprenör kanske du inte är bra på vissa saker eh, eh, så man måste lära dig med, med affärer, ekonomi till exempel eller kanske det är en jätteslipad eh, vd eh, och, och istället då, då, då är, får man titta på de bristerna så får man bygga upp ett team som passar runt den här personen det är mycket, mycket viktigare för att är det så att entreprenören slutar och det är fortfarande innovationsdrivet så kommer bolaget förmodligen stagnera e förr eller senare mm. för att om du inte hela tiden innoverar, innoverar, innoverar ja men då blir det ju långsammare och, och det är ju så här att tar du in äh, anställda Inget fel på det, det är inte det, men, men som du tar in en vd som ska driva bolaget och du som entreprenör borta, då blir det ju trögare liksom. Det är inte samma grej. Det är inte samma grej, det är Nej, samma det är verkligen inte det. Här. Det, är, det är så. Finns det finns ju många exempel som helst på det. Här? Och ni som ägare då, är det, alltså har ni liksom satt, vilken typ av ägare vill ni vara då med tanke på era erfarenheter i de här bolagen? du vill vara aktiv sa du, ni vill liksom kunna ja, men, någonting men... vi behöver inte vara inne och peta i, i, i deras produkt eller, eller sådär men, men ju, verkligen vara entreprenörsstöd så mm. med, med just allt så här, runt investeringsrundan och, och, och sen är det så att vi har byggt upp ett jättestort nätverk i, i inte bara Sverige utan när det kommer till kapitalinvesterare. och så att vi hjälper jättegärna till med, med de delarna. Sådär. Uh, och det ligger ju, om vi äger det så ligger det ju också i vårt mm. intresse. Vi vill ju inte låta en, en, en finansrunda gå till att det inte finns några pengar kvar i bolaget. Utan för det är ju dåligt, mm. uh, tycker jag i alla fall. Eller tycker vi, och det är det. Um, om man ser från entreprenörs sida, det blir ju liksom pressad. Och, och istället för att fokusera på att driva ditt bolag framåt så Mm. Ja, men så ska du må dåligt och de ja. släcka bränder så vi, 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 i de bolagen vi är med i så, så gör vi sådana saker eh, så mycket vi kan och hinner letar ni efter bra idéer eller letar ni efter bra grundare eller vad? Ja, men, bra idéer är ju eh, jättetrevligt och sen tittar vi på, på grundarna mm. vi, gillar ju entreprenörsteam duos ofta mm. hur tittar man på dem och kompletterar varandra och vad är de bra på den där killen och vad är den här tjejen bra på uh, det är ju en, eftersom vi är en entreprenörsduo och jag och Måns så är det lätt att förstå så här, hur vi kompletterar varandra uh, till exempel jag brukar alltid säga i möten att Måns är långsam och dum och jag är smart och snabb uh, liksom en slags, slags uh, icebreaker mm. eh, men eh, sådär vi, vi, vi kollar på det eh, vad är var de duktiga, på, var de inte duktiga på. och så hur kan vi hjälpa hur är det då för jag, när man tittar på eh, investerat kapital är det 2% som går till bolag som drivs av kvinnliga entreprenörer alldeles för lite ah, det, det är otroligt är lite tåkigt, alltså. jag tror att det går upp till 18% om, man, om det är en kvinna och en man som driver ihop det, ah, det är ju fel förstås um. Hur, uh, hur vänder man på det där? Vet vad? Jag vet inte det. Hade jag haft svaret så, så skulle jag, men, men det är ju förstås så här, det är ju majoritet för killar som sitter på pengarna. Mm. Uh, och uh, nu kommer det ju mer och mer tjejer in och startar egna fonder och så vidare, men, men det är ju samma sak med, med uh, när man invandrare som, som är entreprenörer de får inte heller lika mycket pengar det är ju liksom kraft men när man borde titta på så här, kolla den där killen han kommer därifrån han kommer att ha ett jävla driv uh, så att uh, ja, men det är klart det är fel men, men kapitalet är väl hur många män är det som sitter på det ja, men det blir ju som en spiral ja, blir det de, det det blir det. de som kan göra exit så uh, får kapital så det, blir... liksom. mm, det är svårt det är, ju, det är ju väldigt synd mm. Tycker du att man ställer mer krav på att det ska vara 50-50 ja, i, i ledningsgrupper, i styrelser, ja. också som, som, som VC-fonder? Jag, jag, jag vet faktiskt inte. Men, äh, det är ju väldigt pengastyrt. Mm. Det är det som styr bara. Mm. <här> äh, så att äh, jag vet inte. Mm. Ja, alltså, är det, det klart det ska vara minst lika mycket kvinnor som män som gör det Det blir ju också en, ofta en bättre touch på grejer. Ja, det är ju precis. Det är mycket studier som visar det liksom. Ja, verkligen. Ja. Eh, men sen blev ni, ni liksom kunde inte hålla er från ja. att starta upp någonting nytt. Och då, du sa det, ni sålde era sista aktier i Acast och ni drog igång Sesame. Mm. Vad är Sesame för någonting? Ja, men sesame är, eh, det är en, en eh, plattform eh, för idag bara egentligen publisher spåret alltså tidningsmakare eh, mediehus eh, de får gärna ha en podcast vi kan ta exempel från Times ett sånt, och, och eh, men eh, skövde nyheter heter det ägs av Bonnier då tror jag ah, ah, Bonnier är, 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 är en sån tror du de mer ja, osäker ja. Ja, Ah, ja. Men i alla fall. Eh, och eh, vi började Sesame under tiden när det fanns alldeles för mycket pengar. Där VCS tittade på eh, visionen. Hur stort skulle det här kunna bli? Inte liksom när ska vi tjäna pengar? Eh, och, och den där biten. Utan vi byggde en enorm vision där vi i varje innehållsvertikal då och en in, in, innehållsvertikal kan vara ljudböcker, e-böcker eh, podcast tidningar eh, video musik etc. finns så många som helst. där vi skulle bygga då ett ekosystem för varje vertikal jättestort eh, jättestor vision alltså eh, där vi då eh, ska kunna ge konsumenten en möjlighet att på ett väldigt, väldigt enkelt sätt köpa det att de vill läsa, lyssna på eller se på styckesvis. Och så började vi. Och det, är, det där skulle behöva hur mycket pengar som helst för, för att lyckas. Men, men visionen är jätte, jättebra runt det där. Och i den tiden också så blev det så att många av de här innehålls streaminglösningarna började tappa medlemmar, betalande medlemmar som betalade varje månad, subscribers. Och för tiden började förändras också, det kom ju en pandemi och så blev, gick räntan upp och inflation och där började folk se över sina prenumerations, vad betalar för varje månad. Sådär. Så att tajmingen blev ju skitbra, verkligen. Så vi körde på det här stora spåret och vi började med att lansera e-böcker och ljudböcker Uh, och sen körde vi podcast och så helt plötsligt så ser vi också att det här uh, att annonseringen, pengarna i annonsmarknaden i världen börjar gå ner för då, tidningar men även podcast överallt. Och då, uh, I men mean, I mean, tajmingen i det, det var att helt plötsligt vill alla tidningar ha vår tjänst. Uh, Många var ju då rädda för att oh men, vad händer om någon går in och läser och köper en enstaka artikel? Okej, okay, men då kommer man ju inte prenumerera. Så kanibaliseringen är många publicister rädda för. Och när vi byggde upp då, vi, vi släppte alla andra, nej, vi släppte att göra de andra innehållsvertikalerna, e-böcker, ljudböcker. Den, den, den har vi lagt åt sidan eh, det, det är ingen stor marknad om jag ska vara helt ärlig. <laughs> eh, och eh, podcast har vi kvar för att eh, många av eh, de här publishersna de, eh, de har också podcast eh, och, och den kombinationen är jätte, jättefin så då har vi liksom byggt, ett, byggt in oss i Spotify samarbetar jättenära dem eh, men även med Apple så att man kan köpa podcast antingen styckesvis eller du kan subscriba eller du kan köpa en bundle, alltså eh, sex avsnitt eh, på en gång och lite olika sådana, det finns massor av olika varianter och vad det här visat sig det är att det drar då eh, eh, subscribers till att betala för medlems konsumenter till att betala för medlems eh, avgiften, den månatliga medlemsavgiften på tidningen så att det rycker in och man hittar en ny målgrupp här så att det finns en tidning som är jättebra, som de är superduktiga den är bara digital, den är svensk den heter Kvartal eh, de tänker jätterätt de har fattat det här så att de satsar jättemycket på podcast Och 20% av deras eh, betalande medlemmar per månad kommer från deras podcast till exempel de kör också eh, paper article, alltså köp en enstaka artikel och läs den. Eh, och den har visat sig att under året, halvt år när vi kör med dem, att den konverterar alltså då till en fullbetalande per månad, 5,5 eh, procent, utan någon kampanj eller utan någon kostnad, och är också en som är intresserad, och en som inte lämnar månadsbetalningsmodellen, heller, lika lätt som om du skickar upp en kampanj tre kronor för tre månader den är dålig liksom det här är mycket bättre och, och nu har jättemånga publishers i världen förstått det här det vi har byggt är en plattform en, vi säljer mjukvara eh, som är byggd på webbkomponenter eh, vilket innebär att konkurrenterna i, till Sesame som, som eh, tidningarna eller använder de, de har ett stort system de har börjat bygga 2009 det är oflexibelt, du måste betala jättemycket pengar för hela det här systemet alla har ju tidningarna har ju olika målgrupper eller inte många i samma förstås men de har olika hur de vill ha sin lösning så vi har byggt ett väldigt smart och smidigt sätt att beroende på vad du har för målgrupp hur många som lyssnar och vad vill du ha du podcast så kan du plocka ihop ditt eget system på det här nu så lanserar vi något som vi har jobbat med länge, eh, våran AI-motor eh, som eh, visar otroliga resultat. Eh, den gör att man eh, behåller folk som, eh, och aktiverar så de inte lämnar dem, man ser hur användandet eh, läsandet Ja precis, av. Och vad man är man i, sig, liksom. i, och, Vi kollar allt från political leaning, det ja. liksom, det där. vad ska du ha för en tillhåll? Så, så att eh, vi kan också se eh, väldigt, väldigt många saker runt den och, och vad den visar är att de tjänar betydligt mycket mer pengar än de använder. Den. Så den kommer vi lansera nu i mars. Ja, mm. eh, mm. verkligen. Men återigen, är ni är ju då väldigt framåtlutade på en marknad som bara har varit uppbyggd på prenumerationstjänster. Mm. alla de här tjänsterna som vi har är ju prenumerationstjänster ja, men det finns två sätt att tjäna pengar på innehåll eh, och att hårdra lite lite men, men om, man, om du tar en tidning de tjänar pengar på antingen annonser mm. eller så tjänar de pengar på, på återkommande intäkter mm. det måste ju också finnas något annat och om man tar den här pay per article köper en enstaka tidning det är ju också så här att om alla låser in sitt innehåll så blir det ju liksom någonstans också ett demokratiproblem att, att man har inte råd att prenumerera på, på, på allt för att du behöver man behöver läsa olika, olika typer av tidningar. läser du bara Aftonbladet så fyr, tror du ju bara på det men, men för att du kanske inte har råd med den där andra tidningen eller vad det nu kan vara sådär. men så möjligheten att kunna köpa en enstaka artikel är ju viktig och konsumenten vill ha det kan jag säga Uh, frågar man någon, så här, skulle du, om du går in på en tidning, vill ha möjligheten att köpa en enstaka artikel? Uh, alla svarar ja. Spännande resa. Oh, nu när ni bygger upp ett bolag igen, mm. nu har ni ju varit igång ett tag, men vad gör ni annorlunda den här gången? Om vi, inte, om vi lämnar liksom ägarsidan till bolagsbyggandet. Mm. Hur skiljer det sig från? Du um... tänker bara rent bolags inte ägarstrukturer. Nej, och, men precis. Och, nej, nej. Uh, vi bygger tajtare mindre team. Uh, vilket också är viktigt för, för startups att göra i, idag. Vi fokuserar, det gjorde vi för Paycast också, på, på väldigt mycket på intäkterna. Har vi en produkt som gör som, en market fit, hur kan vi få en perfekt market fit? Och Skillnaden idag är att jag hamnade för långt ifrån produkten på e -cost. Jag sätter på ett flygplan och öppnade kontor och engagerade människor och så där. Så jag hamnade för långt. Idag är vi väldigt, väldigt mycket mer inne och jobbar med våran produkt. Och det ska man ju vara som entreprenör. Så att vi produktfokuserade skulle jag säga och jag tycker det är jättekul jätte äh, att vara det och äh, vi är väldigt, väldigt, noggranna med hur vi anställer, äh, hire slow, fire, fast, det har vi i och alltid kört, men, men den är ju jätteviktig, känns det lite fel, magkänslan, ja men då är det inte rätt, det är inte rätt då <laughs> och, och då, då måste man göra, lösa de där sakerna på snygga sätt, sådär äh, Ja, Små team, bra, duktigt folk. alltså. Det är Du måste omge dig av riktigt, riktigt bra, äh, kunniga folk. Jag har förstått att du har mycket känslor kring remote work. <laughs> Berätta. Ja, det har varit en tid när, när det är liksom, ja, men pandemin, då, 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 det blev ju VFH, liksom work from home. Mm. Och jag är inte emot det, det. Men jag ser att det kanske inte fungerar jättebra i alla skeden. Och jag kan förklara ett sätt och det är ju kreativa processer. Jag kan säga att det är direkt dåligt. Har du kreativa möten, Du ska innovationsmöten runt produkten och sådär. Ett, ett sånt med att det börjar kanske med ett dåligt skämt. Eh, det gör ofta det. <laughs> faktiskt. Eller eh, man, man går omkring i ett rum. Eller, eller, det, det, ja, min erfarenhet av det och, och andras också är att kreativa processer är, är dåliga. Sen är det så här, Mycket ska gå fort. Eh, du har en affärsutveckling som pågår konstant innovationsarbete med saker som kunderna vill ha saker som de inte vet att de behöver som du måste liksom övertyga dem om att det här är bra det här kommer du behöva för att vi ser ju all data vi, vi fattar och, och ofta är det så här våra kunder, en publisher, de ser inte de har knappa resurser de har inte en stor techavdelning en mellanstor, många har inte ens en techavdelning de har inte en analysavdelning som liksom Bonnier i Sverige och Chipset har på hundratal personer som sitter och analyserar så att man ska göra affärsbeslut vi följer datan och när du har en produktidé som du har förpackat och kommit fram på liksom smarta lösningar till som du förstår det här vi kunde ha och så har du och testat det på, på några kunder skulle du väl se det här? Ja men det vill de och sen ska det här implementeras och då ska du övertala techteamet, att det här är bra och eh, ja, men, ja men det här är bra, okej, okay, ja, alla är överens och sen så ska man producera det och har man då liksom techteam ute som sitter ja men eh, runt om i olika delar av världen för Sverige nu, då när du levererar eh, den här eh, det eh, som kunderna vill ha och, och som ni har packat alla överens om så kommer det att ske förändringar om du inte sitter upp och pratar hela tiden om lösningen och, och bollar tillbaka för då, då behöver projektledningen vara så otroligt noggrann annars är risken att det du sen levererar, det, det har hänt något. För att jag älskar att jobba med, med, med technördar, det, det, det är det absolut bästa jag vet. Så att jag är också lite ledsen, men där har, vi en, där har vi det lite utspritt. Så att jag försöker verkligen. Och, och, eh, vi har ett affärskontor i, i Stockholm, så de har vi kontor i i Malaga, där är techkontoret och techkillar sitter och pratar med varandra hela tiden och små grejer och så och, och risken att det förändras är ju överhängande det händer någonting någonstans kommer in bara någonting ah, för de pratar ihop sig om en lösning och så blir det lite skruvad så kommer det tillbaka ah, men det här, vad är det här, det här funkar inte och så där kan det ju ske en massa saker till exempel man, tech tycker att affärsteamet är, är det dumma i huvudet mm. alltså, det sker ju många saker där men, så där, där är det svårt tror jag. Eh, sen gillar jag och, jag gillar ju att gå till kontoret mm. men jag är ju gammal eh, eller det är inte inte i huvudet i alla fall men eh, jag gillar det eh, att man jobbar upp, tajt mm. blir bättre och nu kunde man ju läsa ganska nyligen att ni har gjort ny emission och ni ny, är en fin värdering och det är ju en otroligt spännande resa som ni är. Ja, ah, precis. Det där är faktiskt ä, AIs fel att det blev så där. Alltså? Ja, det var Breakit du läste den, Vi jobbar med Breakit på Sesame och, och ä, jättekul. Ä, ä, men de har byggt en AI som hämtar text automatiskt från äh, någon sån här äh, informationsservice och så skriver den ihop och så plockar den där och den där, <laughs> äh, vi, den där det är faktiskt ett och ett halvt år sedan vi ah, gjorde okay. den och, men äh, så att äh, den summan och den värderingen summan stämde ju såklart och värderingen stämde ju då för ett och ett halvt år sedan mm. men idag så är värderingen en helt annan mm. det var bara det att vi, vi registrerade den innan nyårsskiftet för att det var eh, då tiden gick ut för registreringen. Så att den har plockat upp de här grejerna och skrivit det där själva. Och så tänkte vi så här, ska jag ringa då? För vi jobbar ju mycket med dem och eh, så att ska jag ringa till Stefan där och, och säga så här, men, gör om den här, ta bort den här. Och då var det så här, vadå, ska, vi skriva? ska de skriva att det var en, en och ett, och ett halvt års gammal investerare ja men skit i det, vi lät den vara bara för att det är per och... Men det kanske faller under det här gör först berätta sen, fast det var ah, lite långt det gjorde då det, då, det kanske. helt korrekt. Ja. <laughs> men du avslutningsvis Carl skulle jag bara vilja läsa så här. dig utöver entreprenören i dig, mm. eh, du pratar ju om din adhd, till ja. exempel, mm. hur har den liksom påverkat dig i ditt liv? Jag kan tänka mig att den har hjälpt dig otroligt mycket i ditt entreprenörskap också, men hur har ja, det men... varit utmanande för dig? Ja, men jätteutmanande, alltså. alltså man är ju missförstådd ofta, liksom, man har varit och framförallt eh, när man var tonåring och sådär, man var ju snäll, men man, det blev fel och så vad hände? Så där. Men eh, successivt så lär man sig ju att hantera det och förhoppningsvis och, och, men, men jag har lärt mig, har lärt mig mycket på misstag och eh, sen idag finns det ju hjälpmedel som medicinering eh, jättebra att börja i rätt ålder för barn med det jag har själv barn med ADHD mm. eh, och så blir det som en KBT att man alltså trycker in vanor och rutiner sen kan man sluta med det efter tonåren kanske. skitbra verktyg och för mig då jag åt medicin ett tag regelbundet i eh, början var 37 tror jag eh, och det funkade jättebra för mig eh, jag tyckte sen att jag blev liksom inte på tå eh, så att jag slutade med medicinen i många år eh, för att adhd är en otrolig kraft alltså om du kan hantera det eh, och man lär sig det att, förhoppningsvis då eh, och då, ja men det är så powerful, eh, verkligen eh, energi, tusen bollar i luften och om du kan kanalisera ner allt det här och inte, eh, ja men strula till något eller, eller göra, ta för mycket risk, för det, det är liksom till slut blir man bra på att ta risk, för att du vet att det gör ont om du gör fel mm. och andra också kanske, men, men så att, men idag kan jag käka medicin eh, någon gång då och då. Till exempel eh, långa avtalsförhandlingar. Eh, då då kan det vara bra. Eller en lång podcast. <laughs> eh, men eh, samtidigt så här. Eh, jag, alla som jag jobbar med och är mitt in. De vet att vi har bara 25 minuters möte. Eh, och alla ska vara förberedda. Eh, alla ska veta och det är egentligen ofta så det borde vara kreativa grejer är ju annorlunda det kan det ju hålla på ganska länge äh, jätteviktigt utöver företagandet hur får du utlopp för din kreativitet ja jag tränar mm. äh, jättemycket nästan äh, varje dag varje dag tror jag mm. på någonting äh, men, men sen är det så här jag är så otroligt nyfiken äh, jag äh, varje vecka så startar vi, kommer vi på nya affärsidéer och eh, nu är det så jättekul med AIn och det passar mig otroligt bra tidigare när jag gjorde en idé eh, så var jag tvungen att ha liksom, ett team eh, som gjorde olika delar av det för att sätta affärsplan och, och analyser och sånt som, som eh, huvudet inte orkade med nu gör jag det här själv nu är det jag och Monster som gör mycket och han är jätteduktig på den sidan. Så att, men med AI så kan man ju faktiskt göra otroliga saker, vilket hjälpmedel, speciellt som jag är dyslektiker också, så då blir det magiskt att alltså. se. Ja, det är jättespännande. Så att vi, kreativiteten, vi gör massor av affärsidéer mm -hmm. som ligger i tiden och det tycker jag är kul. Och så hjälper jag andra. Spännande. Sista frågan, som kanske är jättestor, du får liksom <laughs> paketera den hur du vill. Va, vad har du mer för liksom, projekt eller saker du vill göra innan du ja, men, kastar in handduken? Ja, men, jag har alltid tänkt att jag ska vara på eh, fysisk, psykisk och ekonomisk topp när jag är typ 62 år. Så att jag har jättemycket kvar att ge. Och eh, Jag kommer inte sluta jobba när jag är 62 år eller om det kommer jag aldrig göra för att det, jag drivs så mycket av idéskapandet och eh, företag, företagandet jag tycker det är så kul jag kommer aldrig göra det men eh, ja men hur nu tappade jag bort det sist vad var din grundfråga vad vill du vara för projekt kvar Eller ja hur... men sådär, sorry eh, men, och sen är det en massa projekt jag håller på jag är inblandad i, i hemliga saker som har med försvarsindustrin så göra som jag tycker det är jättekul. Eh, där det helt plötsligt öppnat en ny marknad för entreprenörer. Det var ju fult. Pre kriget så var det ju ja, men fult att, att jobba med, med den typen försvar. Defense tech. Eh, där finns ju mycket som helst för entreprenörer att göra nu. Och hur mycket pengar som helst. Mm. Eh, jag håller med det är lite grann sådär. Eller... Jag är inblandad i massa små saker. Det finns ett gäng företagsresor kvar. Alltså. Ja, det gör det absolut. Ja. Ja, det blir kul att följa. Ja, det är så kul. Spännande alltså. Grymt, Carl. Tack. Tack snälla för ja. att du ville komma hela vägen till Skövde och vara med i Skaraborgs Ja, men det är jag som ska tacka för det är så kul att komma hit och se vad som händer med Skövde. Det är otroligt spännande. Och, ja. och på något sätt kanske hjälpa till här med min erfarenhet. Jag vill också säga tack till våra partners Lindströms Bil, och Länsförsäkringar Skaraborg. Tack också till Barn of Cowork som låter oss spela in avsnittet här i deras fina lokaler och till Pavel och Amir på Vara Design som filmat dagens avsnitt. Och såklart tack till dig som lyssnat.